Kandidat nummer 5. Nervsystemet i den moderna bilen är elektroniskt. Och för att kontrollera systemets tillstånd har Movimento och designbyrån Sting utvecklat Puma. Ett diagnosverktyg för avläsning av bilens samtliga elektroniska funktioner. Den smäckra och funktionella formen rymmer en dioddisplay och en hårdvara med utbytbar programvara som kan anpassas till olika bilmodeller. Tack vare gediget branschkunnande och ett genomarbetat designprogram blev Puma en succé redan på ritbordet.